I en rektangel är basen 3 gånger så lång som höjden. Diagonalen är 490, roten är 490 cm. Hur stor är rektangels area? Så vi skulle göra en svart här. Diagonal här. Så ungefär så i alla fall. Då har vi roten ur 490. Så har vi centimeter här. Det betyder att basen höjden är x, säger vi. Och basen är 3x. Då så. Med arean på den här är ju basen gånger höjden. Så basen är ju 3x. Höjden är ju x. Som är 3x upphöjt till 2. Så vi behöver x upphöjt till 2. Så Pythagoras säger så här att vi har c upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2 och därmed b upphöjt till 2. Katheternas kvadrater. Så har vi ruten ur 490 i kvadrat är lika med basen är 3x i kvadrat och höjden är ju x i kvadrat. Så har vi, de tar varandra, så har vi 490 är lika med 9x upphöjt till 2 och därmed x upphöjt till 2. Så har vi 10x upphöjt till 2 är lika med 490. Dividera med 10, dividera med 10. Då har vi x upphöjt till 2 är lika med 49. Då har vi här nu arean är lika med 3 multiplicerat med 49. Då har vi 747 kvadratcentimeter.